mottagare och annat, men i den här solen kan vi väl inte annat än njuta när vi släpper ut Porsche Carrera Cup på deras första kval. Och jag lämnar över till Lars Lundqvist där uppe i Stigemore. Ja, då tackar vi Jörgen för det. Vi ser att... Thank you.
Ingen förändring i täten, utan det är Robin Hansson, vi har Lukas Hoppdahl. Han är jätteduktig och har alltså då en sjätte tid så här långt. Kör vi bara på tiden. Det är inte framme, det gör ju inte det. Utan det har Hugo Nerman har faktiskt avancerat upp och på tredje plats. Det är en trea. Medan Pontus Fredriksson har lämnat ner till fjärde. Roa Lundblad femma. Ja, har gått till sexa. Och jag försöker bara in i plats. Effekterna är enorma, 8-900 extra.
geometri heter det på framvagnen som gör att man kan ha ett rattutslag som ingen annan bil har, utan framhjulen lägger sig som om kurva och inga styrstoppar och grejer, utan det är därför det större stoppar har inte Ja, Robin Hansson, du är fortfarande ute på galan, men du har ju en starkaste tid. Du är Lindqvist, miljöchef för hela Daniel Möller då som faktafunktionär, snart och mån, Boas Fredriksson. Det är inte bara det.